Hej och välkomna till en ny video här på Fotbollssnack. Och jag ber så mycket om ursäkt att den här videon läggs upp på söndag. Eller idag är det ju söndag som den här videon läggs upp. Och den videon skulle kommit upp igår klockan 11, men det blir idag klockan 11 istället. Och jag ber så mycket om ursäkt för det, det var mitt fel. Jag tappade rösten i fredags och jag har haft lite tufft med den. Så att den är tillbaka nu på kvällen här. Så att jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men vi laddar upp i vanliga fall klockan 11 varje lördag. Så jag ber så mycket om ursäkt som det, men jag tänker gå vidare nu med videon som jag ville ladda upp nu idag. Och det jag tänkte snacka om är Europaspelet som vi har haft den här veckan och som vi kommer ha kommande vecka också. Vi har nämligen haft både Champions League och Europa League med väldigt stora möten som kommer ha väldigt stor påverkan på hur vi bedömer vissa lags säsong. Så än så länge, och den här säsongen när den rundas av i juni. Och vi har ju då haft kvartsfinalerna i Champions League, och det är två matcher jag tänkte mest fokusera på. Och den första är Real Madrid som vinner med 3-0 borta mot Juventus, och dessutom får Dybala ett rött kort. Men det var inte han som var mannen det snackades mest om, utan det var Cristiano Ronaldo som nu har 14 mål den här Champions League-säsongen. Och är alltså, då har 6 mer mål än den näst mest, så det är Ben Yedder från Sevilla. Så det är ju väldigt, väldigt imponerande att han har gjort så många mål och kommit igång denna halva av året och fortsätter leverera i den här åldern. Och det har ju snack om att han inte gjorde det i början av säsongen, han inte gjorde mål på 5 matcher, men han är igång igen nu och det är precis vad Real Madrid behövde. Han stängt in 2 mål och dessutom gjorde han en av dem som en cykelspark, och det är väldigt, väldigt, väldigt snyggt mål. Så om ni inte sett det, så rekommenderar jag vänner att söka upp highlights för den matchen, för det var ett väldigt, väldigt vackert mål, och det är många som har pratat om just det. Och Real Madrid spelar helt enkelt ut Juventus, och Zidane har fått mycket kritik, och det har snackat om att han skulle lämna, även om Perez, presidenten för Real Madrid, har sagt att han har fullt stöd för Zidane. Så det har snackats om att Zidane själv skulle avgå efter säsongen. Han har ju som sagt redan vunnit 2 Champions League-titlar och vunnit ligan, och han har gjort det mesta man kan göra som en Real tränare och han har gått in i historieböckerna som det första laget som vinner 2 stycken Champions League troféer och rad. Och det är, han fortsätter leverera. Han har varit starkt kritiserad, och han, det verkar som han hade tappat truppen. Det var många som hade dåligt självförtroende, men han har fått ihop det här och det ser riktigt, riktigt bra ut inför hemmamatchen nästa vecka. Och ja, jag tror helt enkelt att Real Madrid kommer att gå vidare. Det talar väldigt lite för Juventus, speciellt nu när de saknar Dybala. Och Higuain såg inte speciellt vass ut nu mot just Real Madrid. Och det är väl det som talar mest mot dem. För de behöver både en Higuain och Dybala som levererar alla framöver om de ska gå längre i det här slutspelet. Vilket är väldigt synd för Buffon, som han såg lite tagen ut efter matchen när han insåg att hans sista säsong förmodligen som målvakt för både klubb, och han har ju lagt av i landslaget, så han verkar inte få lyfta sin Champions League-trofé i sin professionella karriär, vilket är väldigt, väldigt synd för en sån otroligt meriterad målvakt. Och då tänkte jag gå vidare till den andra matchen som det har pratats jättemycket om, och det är också en match som slutade 3-0, men till Liverpool som spelade hemma på Anfield. Och snacket i Liverpool har gått väldigt mycket om det här Anfield på de stora europeiska kvällarna, och det är en till kväll som kan läggas till historieböckerna när de slår Pep Guardiolas Manchester City, som för övrigt förlorade idag med 3-2 mot Manchester United. Så just med tanke på det så ser det verkligen inte ut som att City är på topp nu när de verkligen behövde det. Och de kommer åka ur Champions League i min mening, och jag tror de flesta kommer att tippa på det också. För Liverpool såg otroligt bra ut, och det är inte deras offensiva spel som alltid har varit bra de senaste säsongerna, utan det är deras defensiva spel som imponerade på mig och många andra. Virgil van Dijk har kommit in och han har verkligen visat vilken kvalitet han håller när han spelar på den högsta nivån i Liverpool. Och deras försvar såg väldigt väl organiserat ut, och det är väldigt, väldigt imponerande nu. Med tanke på att de har haft så stora problem tidigare säsonger, och även denna säsongen i början, när de till exempel tappade en stor ledning mot Sevilla till 3-3 tror jag det blev i den matchen. Och ja, återigen så visar Liverpool var skåpet ska stå, och det ser väldigt, väldigt bra ut att de har nog chans att välta en jätte i semifinalen när de går vidare. För det ser ju ut som att det kommer vara Barcelona och Bayern också som kommer göra de sällskap i semifinalerna,
Och det är väldigt heta möten där. För Barcelona vann till slut med 4-1. Och där var ju Barcelona återigen som totalt körde över ett Roma som inte hade så mycket att säga mot dem. Men något som var mer intressant var Sevilla-Bayern. Där Sevilla tog ledningen och det såg väldigt bra ut matchen igenom. Men det räckte inte hela vägen och Bayern hade den där extra kvaliteten och lyckades vända till 2-1. Så jag tror att det är faktiskt alla de här fyra lagen som leder sina möten efter halva mötet har spelats som kommer gå vidare till semifinal. Då går vi vidare till kvartsfinalerna i Europa League som också har spelats under torsdagen och kommer spelas nästa torsdag igen. Och där har vi ett väldigt intressant möte där Leipzig slutade slå Marseille med 1-0 efter ett mål av Werner. Och ja, Leipzig har imponerat väldigt mycket på fotbolls-Europa under sin korta tid uppe i de högsta nivåerna och är nu under sin andra säsong i Bundesliga, tagit sig långt i Europa också, även om det kanske inte har varit lika starkt som förra året, de har slutat tvåa. Men som sagt, det är väldigt, väldigt imponerande med tanke på att det är många spelare som var lite halvt prövade och kanske inte riktigt hade visat att de var på den nivån. Speciellt med tanke på Werner som värvades från Stuttgart. Även om han hade en otrolig talang så hade han inte visat det där. Och när de åkte ur och han lämnade det sjunkande skeppet för Leipzig. För det har ju varit en väldigt bra flytt för honom med tanke på hur många mål han öser in i Leipzig. Och Marseille såg starkt ut defensivt men de hade inte den där spetsen för att bryta igenom Leipzig. Och visst, det står 1-0 och det är ett bortamöte i Marseille för Leipzig. Men jag tror att de kommer hålla hela vägen ut och ta sig vidare. Efter det hade vi en match som var otroligt rolig att se på. Speciellt första halvlek. Andra halvlek blev lite avmattad. Kanske för att det stod 4-1 i första halvlek. Och, men det snyggaste målet var ju Ramsays mål. Där han flickade in det efter en assist från Özil. Vilket är lite synd med tanke på den otroligt fina frisparken Golovin gjorde för CSKA Moskva. Som gjorde 1-1 tidigt i matchen. Men de hade nog behövt göra ett till mål för att skapa lite intresse i det här mötet. Och de ligger helt enkelt under med 3 mål och har 1 bortamål endast. Så det kommer bli svårt. Jag tror Arsenal kommer göra mål i Moskva. Och de kan inte släppa in mer än 1. Jag tror inte de gör 4, så helst skulle de behöva vinna med 3-0. Och jag tror faktiskt inte de har den kvaliteten. De här Musa skapade mycket problem för Arsenals försvar. Och Wernbloom var också rätt bra. Men det är inte helt tillräckligt där. Och jag tror inte det räcker för att Arsenal ska störas tillräckligt mycket för att släppa in 3 mål. Men vi vet aldrig med Arsene Wengers Arsenal den senaste tiden. Det kan ske saker som vi inte kan räkna med. Men jag tror helt enkelt att den kvaliteten som Arsenal har ska slå Moskva alla dagar i veckan. Men det var väldigt intressant hur nära, hur tajt det var i första halvlek. Även om det stod 4-1 på slutet där i första halvlek så låg Moskva väldigt rätt i positionerna. Och de var väldigt starka offensivt. Det som var deras akilleshäl var deras trebackslinje som stod alldeles för stel ut. Och ja, det behöver de helt enkelt ändra på när de ska spela i Ryssland nästa torsdag. Sen har vi Atletico Madrid som vann 2-0 programmerat mot Sporting. Och det är inte så mycket att säga om det. Griezmann hade show där och gjorde det andra målet. Och det var ett väldigt tidigt mål i den matchen. För övrigt, Koke gjorde mål i första minuten. Men jag tror de springer in detta och går vidare. Och de är ju storfavoriter tillsammans med Arsenal, får man väl ändå säga, i den här turneringen. Sen har vi ett väldigt intressant möte med Red Bull Salzburg och Lazio på Lazios hemmaplan i Italien. Men Red Bull Salzburg som slog ut Borussia Dortmund som har varit en stor snackis i Europa. Visar återigen att de har kvalitet att störa de här största lagen i de största ligorna. Även om de inte har varit speciellt beprövade i sin egen liga. Vi kommer ju ihåg att Malmö FF för några år sedan såg ut dem 2 säsonger i rad. Så vi vet ju att det är ett lag som har utvecklats väldigt mycket. Och de är nu uppe och fightas med de största klubbarna. Något ett allsens lag inte skulle kunna göra, tror jag idag. Kanske Östersund slog i sig Arsenal på bortaplan. Men jag tror att Salzburg har växlat upp till en nivå högre än det. Och det stod ju 2-2 i 71 minuten. Och Minamino gjorde mål 2-2 där. Men Filippo Andersson och Immobile såg till att det skulle sluta 4-2 för italienarna. Och det var väl inte så mycket mer att säga om den matchen. Jag tror Lazio kommer ta hem detta. Även om visst, ja, det är inte helt omöjligt att Salzburg vinner med 2-0 hemma. Men man vet aldrig. De behövde en straff för att göra mål, för att göra 1-1. Och jag tror de behöver ha lite tur på sin sida om de ska vinna med 2-0 på hemmaplan. De får inte släppa in
med två mål eller mer om de bara vill vinna med två mål. Så att jag tror de kommer gå för en stark defensiv prestation nästa match och försöka vinna med helt enkelt 2-0 eller något sånt där. Och det var de matcherna jag tänkte prata om. Lämna jättegärna vem ni tror kommer gå vidare och vem ni tror har chanserna i semifinalen. Vi kanske kommer göra en video om det också när de lottas. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Vi har nått 1400 prenumeranter nu, så det är otroligt hur mycket kärlek vi får av er här på kanalen och det är otroligt kul att se. Så tack så mycket för allt det. Men om ni gillar videon så lämna gärna en gillmarkering och om ni är nya så prenumerera jättegärna. Det här, det var otroligt schysst. Så ses vi i en video senast nästa lördag 11:00. Tack så mycket för att ni har tittat.